komikern Fanny Norin. Hej Fanny. Ja. Hej. Vi börjar med ett stort grattis till SM-guldet. Tack så jättemycket. Det har gått ett par dagar sedan SM-guldet i lördags. Vilka tankar har du? I lördags, det var jättekul. Det var jättestor vinst för oss alla i laget och för hela klubben. Ja, vi har kanske inte riktigt hunnit smälta det än. Det var ju ändå trots allt i lördags och nu är det måndag. Så ja, det har gått några dagar. Vi har firat och försökt njuta så mycket vi bara kan. Mm. Svenska Tennisförbundet sänder ju finalen i lördags, kommer att sända här finalen också nu på lördag. Men när kamerorna slocknade så antar jag att ni hade ett visst firande i gruppen. Vad hände? Hur firar man så här i dessa tider? Finalen var ju ganska lång, så vi kom ju faktiskt till hotellet runt 22:30 på kvällen. Så allting var faktiskt stängt, men vi firade med pizza. Så det var faktiskt jättegott efter en så lång dag. Ja, och sen så umgicks vi och ja, men firade, det var superkul. Och sen så sov vi på saken och sen åkte vi hem till Stockholm. Och så var det nog så här, det var lite konstigt så här. Vi hade två minibussar och så bara åkte vi till klubben. Sen när vi kom dit så har hela klubben fixat superfint till oss. Och vi hade ett stort firande igår. Vi höll lite avstånd och vi var som sagt på klubben, så det var bara de liksom närmsta inblandade som var där. Mm. Ja, bra. Hur skulle du beskriva det här laget? Enskedes elitserielag, sammanhållning och så vidare. Jag skulle beskriva vårt lag som väldigt... Vi var väldigt kul. Och vi blev väldigt tajta på den här korta tiden. Jag hade inte träffat tjejerna innan. Eller jag spelade ju för Salk förra året och då träffade jag Anna, men inte de andra. Och vi har haft så otroligt kul den här senaste månaden. Och vi har blivit superbra kompisar. Vi har tränat jättemycket tillsammans, ätit, rest. Och sen, det verkar som att alla andra också sett ut som att vi har haft kul. För vi har fått jättemånga kommentarer. Men gud, ni ser ut att ha så roligt. Och det kan jag svara att vi har verkligen haft. Det känns ju som att det är en väldigt vass konkurrens i laget. Så det är många som vill spela. Ja, absolut. Vi var ganska många i laget och ja, men som sagt, vi har ju de tre utländska tjejerna, Anna, Iva och Pemra. De är jätteduktiga och det har varit jättelärorikt att ha dem i laget för oss. Hur har den här säsongen varit? Det har varit rätt så kort som vanligt i säsongen, men med tanke på restriktioner och annat, hur har det påverkat dig och laget skulle du säga? Det är ju klart att jag har påverkat, för att liksom, vi har inte hunnit spela så mycket innan som vi hade velat, och ett tag så visste vi inte ens om serien skulle bli av. Men vi är superglada att det blivit av. Sen så är det ju det att vi har ju inte haft någon publik på några av matcherna eller så, men jag tycker vi i laget har skött det bra. Vi har hejat på varandra ändå, så att ja, det har funkat. Vi är bara så glada att vi kunde spela. 2015 låg laget i division 3, sen har det gått fort. Man har vandrat igenom C-systemet, enskildes lite så långt på den sidan. Vad betyder det här för klubben, tror du? Du har inte varit där så länge. Nej, precis, men... Det här är ju min första säsong med Enskede och man märker verkligen att det betyder så mycket för dem. Och verkligen för oss att få vara med och ta det här SM-guldet är jättestort. Och de gick ju igenom divisionerna, jag tror det var utan att förlora någon match eller så. Vi snackade om det igår och det är verkligen en så stor resa. Du har också gjort en resa i din hittills unga karriär. Jag tänkte vi skulle prata lite mer om den alldeles snart. Men jag tänkte först vintertouren som är i full gång. Den fick ju ta en paus nu under elitseriespelet. Hur ser du på din egen insats i vintertouren så här långt i år? Det har varit väldigt tufft i vintertouren i år, måste jag säga. Men framförallt är jag väldigt glad att de har spelats. För jag har fått otroligt bra matcher. Jag vet inte hur många har spelat, lite dålig koll, men jag tror jag har spelat 4 eller 5. Och jag blev kvartsfinal i alla. Nära på att ta mig till semifinal många gånger, men
Ja, men jag har fått många bra matcher och framförallt är det ju väldigt kul att det är så, alltså konkurrensen har varit så himla tuff. Så att varenda match har ju liksom varit riktigt tajt och ja, men man har fått plocka fram sitt bästa spel hela tiden, så det har varit superroligt. Det kvittar nästan vilken tävling man tittar på i vintertouren, så det är urstarka startfält. Ja, precis. Och men det tycker jag är superpositivt. Det är bara ännu roligare att spela dem. Vad gick du in med i vintertouren för målsättning i år? Personlig målsättning. Men min personliga målsättning har alltid varit att jag vill ge 100% varje match, följa min gameplan och liksom göra allt mitt bästa. Och jag tycker, alltså, det har jag gjort. Jag har spelat bra tennis och ja, målet hade ju såklart varit att vinna någon vintertour eftersom jag har varit i många finaler nu, både sommartouren och vintertouren. Och tyvärr vart det ingen seger i år, men jag hoppas att det kommer snart. Finns ju några Absolut. kvar att spela också. Men Fanny, vad känner du att du måste utveckla ännu mer den närmaste tiden för att ta nästa steg inom tennisen? Jag och min tränare Jasmin, vi har jobbat väldigt mycket på serven senaste halvåret och jag tycker framförallt att jag förbättrar serven, men att den kan bli ännu bättre. För att man märker nu att det gör så otroligt mycket att ha en bra serve och verkligen få med sig några poäng och du får sånt himla stort övertag. Så jag skulle säga en bättre serve, framförallt det. Men sen så också om jag, alltså jag känner att jag utvecklas mycket nu sista halvåret, så bara fortsätta på det spåret och spela mycket matcher och ha kul. Du började din tennisresa i Trollbäcken. Yes. Yes. Ska du berätta lite om hur det var och få din första tennisfostran där och var du har varit sen? Ja, jag började ju då spela i tennis i Trollbäckens tennisklubb när jag var runt, jag tror jag var runt 4 år. Jag började spela för att mina föräldrar spelade väldigt mycket tennis. Så då körde jag den minitennisskolan och sen så gick det bara att spela mycket, gick upp på tennisskola och sen så jag började tävla och tyckte fortfarande det var väldigt kul. Jag höll samtidigt på med fotboll och simning, men det var tennisen som jag fastnade för. Och ja, så körde på där väldigt länge. Sen så kom jag ihåg att mina kompisar som jag spelade med, tränade med, bytte till Farsta. Så då fanns det inte riktigt någon kvar för mig att spela med, så då hakade jag på dem, bytte till Farsta. Körde där i 2 år med Tau Tennis, där Mikael Strippla och Sjölin och gänget där. Det var jättegivande, men sen så lades det ju tyvärr ner, så då fick jag flytta därifrån. Då vart det Mälarhöjden. Var där i, jag vet inte om det var 2 eller 3 år. Körde mycket med Linus Eriksson och Sigge där, och det var också jättebra, givande. Och sen så slutade ju Linus och då valde jag att gå tillbaka till Trollbäcken. Så var jag där i 1 år, jobbade mycket med Rickard Hogland och ja, men då gick jag framåt jättemycket. Sen så slutade han. Så jag har många tränare som har slutat och då var det, Men inte på grund av dig. nej, vi hoppas att det inte är det. Nej, men då var det Salk. Jag kände att jag hade väldigt bra sparring där och det var det jag saknade lite i Trollbäcken, som en ganska relativt liten klubb jämfört med Salk. Och så var jag i Salk 1 år. Körde på bra, mycket bra spelare där, men jättekul. Men sen var ju planen då att åka till college. Så jag signade för Florida Gulf Coast University i Florida då. Men på grund av corona så kom jag ju tyvärr inte iväg. Och då så hittade jag inte riktigt något upplägg som passade med Salk. Och jag känner Jasmin sedan tidigare och liksom har haft kontakt med honom, så då kändes det väldigt bra att byta dit. Så jag är väldigt nöjd med mitt val. Vad sa du? Jag är väldigt nöjd att jag bytte dit. Ja. Du, berätta lite om din tennisvardag idag. Du sa att det blev inget av college, men du kom in. Du skulle börjat nu till hösten. Ja, precis. Men det vart ju tyvärr inte så. Men skolan hade ju inte riktigt, alltså det blir inga matcher och så då kände jag liksom att det inte är någon lite idé att åka dit och ja, men kanske få sitta i karantän hela tiden. Så då valde jag att vara hemma och träna i Enskede. Så mitt upplägg är nu att jag kör 2 dagar i veckan på elitträningen på Salk med Per Henriksson där.
Trivs jättebra med det. Och sen kör jag resterande i Enskede med Jasmin och gänget där. Just det. Och studierna då sker online? Yes, de sker. Precis. Det blir online. Det är ganska stor tidsskillnad, så det blir ju på kvällen. Men ja, tycker det har funkat bra. Mm. Vad är det för inriktning du har valt när det gäller studierna? Jag har valt business. Och sen så lutar då att jag kommer välja mer inriktning på marknadsföring. Mm. Hur kommer det sig? Men jag skulle säga nog att det är för att jag är väldigt intresserad av det. Jag hade den inriktningen i gymnasiet. Och sen så jobbar även mina föräldrar med det också, så det kanske är lite naturligt. Jag förstår. Men det kommer ju en dag där du kan åka tillbaka, hoppas vi. Yes. Under en snar framtid. Vad är det du ser framför dig där? Jag ser många matcher. Mycket bra träning. En väldigt bra möjlighet att satsa på tennisen. Jag tror att det finns väldigt mycket bra resurser där. Och framförallt då att jag får många matcher och mycket träningar. Och jag tror att det kommer vara superbra. Mm. Varför valde du college-spel? Hade faktiskt inte tänkt välja college från början. Det var inget riktigt... Det lockade, men inte för mycket. Jag hade tänkt att när jag går ut gymnasiet, då ska jag bara spela tennis. Men sen så fick jag några så här erbjudanden, typ folk som skrev på Instagram och Facebook. Och då var jag lite mer intresserad. Och sen så kände jag, tänkte jag över det, tänkte på det väldigt mycket. Och så kände jag, men det här kanske är värt att ge det en chans. Mm. Och sen så, ja, men så började jag prata med lite olika skolor. Och till slut så kom jag fram till att Florida Gulf Coast University, ja, är där jag vill börja. Mm. Hur ser den ekonomiska lösningen ut i ditt fall? För det är långt ifrån gratis att gå på college. Men jag har fått ett fullt scholarship där. Så det kostar inte mig någonting. När ungefär kände du att men det blir en satsning fullt ut på tennis? Oj, det var en bra fråga. Spelade ju mycket svenska tävlingar. Och så började det gå lite bättre. Så började jag tävla lite internationellt på ITF-touren, den där junior. Och sen så gick jag även vidare. Jag har gått nu till att spela på ITF-pro-touren. Och jag skulle nog säga att själva riktiga satsningen tog fart när jag var typ 12. För då kände jag verkligen, då lade jag ner fotbollen och alla andra idrotter. Och då kände jag att det är det här jag vill göra. Vad var det? Du sa ju svaret här själv nästan, men vad var det som vägde över för tennisen mot de andra sporterna? Ja, simning och så höll jag på med mycket för att jag hade kompisar som gjorde det. Och det var ju den idrotten jag egentligen slutade på först, för att det krockade med tennisen. Men fotbollen höll jag på väldigt länge och jag tyckte det var väldigt kul för att alla i min klass spelade fotboll och det var verkligen den lagsammanhållningen. Hemma i Tyresö, FF. Men sen så var det ju så att tennisen tog ju mer och mer tid. Och då prioriterade jag tennisen för att jag tyckte att det var roligare. Och till slut spelade jag bara matcherna på fotbollen. Och då var det så här, då la jag ner det till slut för att satsa helhjärtat på tennisen. Mm. En hel del väljer att lägga av sen när det började tuffa konkurrens uppåt åldern, 15-16 år kanske. Vad var det som gjorde att du... höll fast och behöll drivkraften på tennisen, skulle du säga? Jag skulle säga att jag alltid haft en väldigt stor liksom, vilja att bli bättre. Och det är det som jag tror att man har drivit mig framåt väldigt mycket. Och den finns ju liksom fortfarande där. Det är ju bästa jag vet att träna och tävla. Så det var absolut inget jag ville ge upp. Snarare var jag ännu mer taggad. Mm. Och du har dina inspirationskällor, de som noterade det i faktarutan i början på den här podden. Under förebild så stod det Rafael Nadal. Ska du notera det målet lite grann? Ja, men det är så att jag hänger mycket på Mallorca i Spanien. Vi har hus där och har tränat där egentligen sedan jag var 10. Har varit där supermycket varje sommar och även på jular och lov från skolan. Och ja, men då brukar vi åka och kolla på han tränar i Manacor, vilket är väldigt inspirerande. Och jag brukar alltid kolla när han spelar och jag verkligen älskar hans driv. Han verkligen kämpar, sliter, aldrig ger upp och jag får jättemycket inspiration av honom.
Bra det. Har ni börjat julpynta lite hemma hos familjen Norin? Ja, lite julstjärnor. Tror vi ska sätta upp en gran till helgen. Se där ja. Hur ser firandet ut? Det är inte långt kvar nu till dopparedagen, julafton. Hur brukar det se ut och hur framförallt i år, hur kommer det se Ja, ut? Tror du? vi brukar ju ha hela släkten som kommer fram hem till oss. Men tyvärr, det kommer vi inte kunna göra så i år. Så vi har faktiskt inte riktigt bestämt än, men jag hoppas att vi kan i alla fall ses utomhus, träffa dem. Ja, kanske två och två eller någonting. Jag vet inte, bara för att se varandra. Det känns väldigt tråkigt att inte kunna fira jul, men ja, det blir bättre än ingenting. Du tillhör ju numera en unik skara som har ett SM-guld i tennis. Kan du inte lyfta upp den här lilla plaketten för de som inte vet hur den ser ut? Där är den ju! Och den kommer få en framskjuten placering nu under julfirandet. Ja, absolut. Kommer hänga i granen. Kanske. Tack så jättemycket för pratstunden Fanny. Roligt att prata med dig och grattis igen till guldet. Tack själv och tack så jättemycket för att jag fick vara med. Hej då!